Målvakten Pontus Sjögren fick ingen lysande start i matchen mot Färjestad. Redan efter 36 sekunders spel satt första pucken i nät bakom honom. Och målskytten Johan Andersson hade inte särskilt svårt att sätta dit den. Anderssons första mål i Färjestad-tröjan för övrigt. Men Södertälje skulle vakna till och det är ganska omgående. Färjestad drog på sig en utvisning för många spelare på banan. Då gör Jiri Bicek så här. 1-1 bara minuten senare. Målet var för övrigt Bitseks tredje på 5 matcher hittills. Och Södertälje kunde mycket väl ha gjort fler mål. Ett friläge som Henrik Karlsson klarar. Men Färjestad var ändå vassare. Johan Andersson tidigare målskytt. Och Arto Latikainen här. Men till slut skulle utdelningen komma en gång till för hemmalaget. Och det gör det lite snöpligt för Södertälje. Ryan Glenn slarvar. Och Per Åslund tar tillvara på det läget. Efter det laddar publiken om och i den andra perioden får de se en riktig god bit. Födelsedagsbarnet Marcus Johansson avslutar efter elegant samspel med Dragan och Mitchevich. Fantastisk passning av Dragan. Det var ingen som var med på den, så det var knappt jag, så det var bara att lägga in den. Det var ingen inövat med andra ord. Nej, det var det inte. Omedelbart efter 3-1 tog Södertälje timeout och Peter Popovic fick fart på sitt manskap. Linus Videll med en jättechans. Henrik Karlsson får ut benet och samma Videll prickar stolpen. Inte riktigt det rätta flytet för SSK. Gästerna får också chansen i ett antal numerära överlägen. Men Henrik Karlsson är med på noterna än en gång. Så småningom hettade matchen till allt mer. Nu får vi se ett par tacklingar. Johan Andersson och Johan Andersson igen. Nästan identisk situation. Även humöret är sviktade på sina håll. Full fart i slutet av andra perioden. Det fanns en hel del att fundera på för Popovic och Larsson i SSK-båset. Men ingenting i stort sett hände i tredje perioden. Och Henrik Karlsson fick ta en seger mot sina tidigare lagkamrater i Södertälje. Färjestad tog därmed sin 22 raka hemmaseger. Och vi lämnar över ordet till en ödmjuk matchens lirare. Ja, det är väl okej i alla fall. Men som sagt, vi vinner och det är det som är viktiga. Sen så funkar vi spelet helt okej nu, för det, måste jag säga.